词啊。Diciamo, io scelgo il tempo per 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 il. Syftet är ju naturligtvis att vi då från Norrköpings hamn och stuveri vill visa upp vår verksamhet. Vi vill visa hur kranar och maskiner och IT-system och annat fungerar. Och ta in nu lite tid och titta lite grann här. Våra stora containerkran som sagt som är i full gång och mycket annat finns det här på gårdsplanen som man kan uppleva. Det står igen där borta, gå in i. Utan alla andra också. Ja, man ska det är ju åka med. Stora containerkran som är igång. Allting är väldigt stort här i hamnen. Och det beror ju på att vi har väldigt mycket gods. 4 miljoner ton gods passerar, inte bara genom de här maskinerna som ni ser här idag, genom hela hamnen. Det är alltså 5000 meter kaj. Och ni vet ju hur det ser ut. Kajen går ju hela vägen härifrån och ända in till city. Så det är klart att det är ju en liten bit. 5000 meter kaj har vi till våra förfogande. Och trots allt detta då så tycker vi ibland i våran vardag att vi behöver ha mer plats. Och det beror ju på att det är ju så när vi lastar och lossar väldigt stora fartyg. Att det tar plats, det är virke och det är petroleum och det är massvis av olika andra saker. Framförallt alla de handbojer som hänger in i den där lilla, ser du som det är handbojer in i den där gula man kopplar på. Handbojer? Ja. Som sagt, det vi ser är vår stora containerkran då som är i full gång. Den stora blå kranen som vi ser framför er här borta. Och han då, den här härliga killen, han sitter 30 meter upp i luften i den här lilla kuren som ni ser som hänger liksom som under här. Där uppe är han. Och det är lite spännande. Vi ska försöka prata med honom lite grann och se hur han känner sig när han jobbar där uppe 30 meter upp i luften så småningom. Sen har vi naturligtvis lite andra saker också för oss. Klockan 13.00 så har vi sjöräddningsuppvisning. Och det sker i den andra delen utav hamnplanen. Ungefär åt det hållet jag pekar nu. Bortanför våran boxerbåt som ligger där borta. Så klockan 13.00 alltså kan ni träffa och prata med folk då som har hand om detta. Det är Sjöfartsverket tillsammans med Sjöräddningssällskapet och Räddningstjänsten som är på plats.